Rådet avslutad. Kammaren övergår då till att debattera statsrådet Anna Hallberg, Socialdemokraternas svar på interpellation 102 av Katarina Brännström, Moderaterna, angående Svenska institutet marknadsföring av Sverige, och interpellation 116 av Ludvig Aspling, Sverigedemokraterna, angående Svenska institutets webbplats sweden.se. Ordet går först till statsrådet Anna Hallberg. Varsågod. Tack, fru talman. Ja, Katarina Brännström har frågat mig vad jag som ansvarigt statsråd gör för att säkerställa att svenska myndigheter inte beskriver Sverige som ett kravlöst bidragsparadis internationellt. Katarina Brännström har även frågat mig på vilket sätt jag tror att det hjälper Sveriges internationella bild att Sweden.se lyfter fram vad människor som är här illegalt kan få för förmåner. Likaså har Ludvig Aspling frågat mig hur jag som statsråd säkerställer att Svenska institutets information till allmänheten överensstämmer med regeringens mål att få fler människor att söka asyl i andra EU-länder än Sverige. Ludvig Aspling har också frågat mig hur jag säkerställer att myndigheten inte lämnar uppgifter som riskerar att locka personer till Sverige för att erhålla bidrag. Marknadsföringen av Sverige ska lyfta det välfärdssamhälle som byggs upp av generationer. Den svenska välfärden och den svenska modellen bygger lika mycket på rätt som på plikt. Svenska institutet är en myndighet som har i uppdrag att sprida information och kunskap om Sverige. Det gör de bland annat via webbplatsen sweden.se, där det finns cirka 150 artiklar som på olika sätt berättar om Sverige. Bland annat ska Svenska institutet sprida information om Sveriges värderingar och erfarenheter på områdena innovation, hållbarhet, kultur och kreativitet och om olika samhällslösningar. En del är att beskriva hur det svenska välfärdssystemet fungerar. Genom att alla bidrar och gör sin plikt har Sverige kommit att utveckla världens mest utvecklade välfärdssystem. Via sajten kan information om vår samhällsmodell och våra svenska värderingar spridas vidare. Information om Sverige är därtill relevant information för den som planerar att studera, jobba eller etablera sitt företag i vårt land. Inte minst är det relevant för att attrahera talanger inom olika verksamhetsområden till Sverige, något som är av stor vikt för att våra företag ska växa. Det är samtidigt viktigt att informationen är motiverad utifrån detta övergripande syfte och den relevanta målgruppen. Det betyder också att informationen ska vara balanserad, att de exempeltexter som används ska vara relevanta för ändamålet och att lämpliga formuleringar ska användas. Informationen bör förmedlas på ett mycket tydligt sätt. Det ska exempelvis inte finnas utrymme för tolkningar av hur den extensiva eller restriktiva möjligheterna till att ta del av akut och livshotande sjukvård för icke-medborgare är. I egenskap av ansvarig minister för Sverigefrämjande träffade jag generaldirektören för Svenska institutet i slutet av oktober för att prata bland annat om myndighetens Sverigeinformation. Myndigheten har sedan tidigare påbörjat ett arbete med att se över vilken information den publicerar i sina kanaler. Jag kommer noga att följa Svenska institutets förändringsarbete och jag konstaterar att de redan gjort ett antal förändringar. Tack så mycket. Då går ordet till interpellanten Katarina Brännström, Moderaterna. Varsågod. Fru talman, jag ska be att få tacka för svaret. Precis som statsrådet säger så är Svenska institutet regeringens myndighet som har en egen hemsida som marknadsför Sverige som heter sweden.se. Det är jättebra att det finns en hemsida som skapades för att människor runt om i världen enkelt ska kunna få en bra bild av hur Sverige ser ut och fungerar. Den tanken och syftet var bra. Det är också viktigt att det finns möjlighet att hitta klar och korrekt information om landet och att texten finns på många språk. Vad som däremot är ganska märkligt, det är att på sweden.se också gett bilden av ett Sverige som ett kravlöst bidrags- och välfärdsparadis. Även för de som befinner sig illegalt i landet. Liksom hur enkelt det är för flyktingar och andra att få sjukvård utan kostnad och andra ersättningar från svensk välfärd. Man skriver om de högsta möjliga bidragsnivåerna och skryter med att man inte behöver tänka på ekonomin, inte ens om man är arbetslös när man har fått barn till exempel. Utan man beskriver hur stora summor som kan betalas ut för flera barn. Det står ett exempel, för 6 barn kan man få 12 000 kronor per månad. Man undrar ju varför den uppgiften är relevant. Detta skickar ju märkliga signaler om vad Sverige ska vara och vilka vi vill som ska komma hit.
I sitt svar till mig så betonar statsrådet att marknadsföringen av Sverige ska lyfta den svenska välfärden som byggts upp av generationer och den svenska modellen bygger på lika mycket på rätt som plikt. Fru talman, jag undrar, har statsrådet varit inne och läst på sweden.ses hemsida? Här står ingenting om plikt. Här står endast om rättigheter. Och likaså skriver statsrådet, citat, en del är att beskriva hur det svenska välfärdssystemet fungerar. Genom att alla bidrar och gör sin plikt har Sverige kommit att utveckla världens mest utvecklade välfärdssystem. Ja, det stämmer ju. Men då tycker jag att regeringen och ministern borde se till att det även står på den hemsidan. Man måste vara med och bidra. Fast det är ju klart, det kanske inte kan stå där, för det är ju faktiskt inte så. Att man måste vara med och bidra eller göra sin plikt. Det går ju an att få detta utan förpliktelse eller krav. Och det är just detta jag och många med mig vänder mig emot. Att vi marknadsför Sverige som väldigt kravlöst. Och att bidrag och välfärden finns till för alla, även den som inte har bidragit. Nu är en flik på den här hemsidan stängd och det var ju tur där. För där fanns de värsta skrivningarna. Den är under omarbetning, står det på hemsidan. Det är bra. För den informationen där om gratis välfärdsförmåner var väl inte det vi kanske vill visa om vi, för vilka vi vill ha som ska komma till Sverige. I svaret skriver också statsrådet att informationen riktas till relevanta grupper och det är ju bra, det är ju talanger och duktiga människor vi vill ska komma till Sverige. Men den delen som stod på hemsidan som jag då skrev min interpellation om, det attraherar ju mest de som verkar vara intresserade av bidrag och så var det ju inte alls tänkt. Och det finns andra märkligheter också som jag tänkte ta upp i mitt nästa inlägg. Språket och översättningarna är riktigt dåliga. Men det vore intressant att höra just detta, hur man ser på den bilden som förmedlas av ett Sverige som väldigt mycket med bidrag och välstånd. Det finns många andra flikar där, men det blir en väldig obalans tycker jag av bilden av Sverige. Att vi också vill ha någonting, inte bara att vi ger någonting. Tack. Tack så mycket. Och då går ordet till interpellanten Ludvig Aspling, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman. Det som vi debatterar här är alltså Sveriges officiella hemsida, sweden.se, som finns till för att ge en positiv bild av landet. Vi är dock lite skeptiska till en del av den information som lyfts fram, till vilken publik man vänder sig och även på vad det gäller kvaliteten på informationen självt. Sidan har ett enormt starkt fokus på vilka bidrag och hur stora de kan vara som man som invandrare kan förvänta sig i Sverige. På hemsidan så kan man läsa bland annat att i Sverige betalar man ut föräldrapenning även till föräldrar som är arbetslösa. Familjer med 6 barn kan få 7 500 kronor i barnbidrag och 4 240 kronor per månad i flerbarnstillägg. Man får 80% av lönen vid sjukdom eller vab. Personer med nedsättning får dygnet runt assistans. Gratis sjukvård gäller även för den som fått avslag på en asylansökan och lever i Sverige illegalt. Föräldrar får 480 föräldradagar och att detta är mycket jämfört med andra länder. Sjukhusvistelse kostar 100 kronor per dag. Patienter behöver aldrig betala mer än 1 100 kronor per år för mediciner. Och så står det också att svenskar, jag citerar här, välkomnar att betala skatt och att ett ökande antal skulle acceptera att betala ännu mer. Förutom det här så sprider också webbsidan myten om de så kallade apatiska barnen. Trots att det nyligen har uppdagats mycket allvarliga uppgifter om att de här barnen i realiteten utnyttjas av vuxna som vill få asyl i Sverige. Fru talman, det ligger i sakens natur att en webbplats som ska ge information om ett helt land kommer att omfatta ett ganska stort material. Webbplatsen ger ju inte heller anspråk på att leverera all information om Sverige, utan myndigheten gör ju här någonstans ett redaktionellt val av vad man vill lyfta fram. Och det är just i det här urvalet som man kan se vad den här myndigheten egentligen håller på med. Vilket är att locka så många invandrare som möjligt och redan innan de kommer hit klargöra att de aldrig kommer att behöva försörja sig själva. Det är ju i praktiken det som den här Sverigeinformationen håller på med.
Mot bakgrund av detta så vill jag fråga statsrådet om hon anser att det urval av information som lyfts fram riskerar att utgöra en så kallad pullfaktor för personer som vill flytta till Sverige just för att erhålla bidrag. Jag skulle också vara väldigt intresserad av att höra vilken källa som Svenska institutet har för påståendet att fler svenskar skulle acceptera att betala mer i skatt. Och jag undrar också, är det lämpligt att lyfta fram frågan om de här så kallade apatiska barnen just i det skedet när det här har visat sig vara en myt helt enkelt? Tack. Tack så mycket. Statsrådet Anna Hallberg, varsågod. Tack, fru talman. Ja, det är ju inget nytt att Moderaterna vill hitta alla tillfällen att ifrågasätta den internationellt erkända och framgångsrika svenska modellen. Genom åren har ju Moderaterna sagt nej till sjukförsäkringar, förbättrade pensioner, nej till fler semesterveckor, arbetslöshetsomställning. Genom åren nej till fri utbildning, nej till fackliga rättigheter. Alltså, fru talman, i hela världen finns ett intresse för den svenska modellen, för vår unika partsmodell, vår jämställda föräldraförsäkring, vårt utbildningsväsende som ger alla möjligheter. Alla ska få möjlighet att studera oavsett bakgrund, oavsett plånbok och oavsett ursprung. Men självklart får vår välfärdsmodell aldrig någonsin missbrukas. Alla brott mot vårt unika välfärdssystem måste bekämpas. Och uttrycket gör din plikt, kräv din rätt är självklart. I Sverige ska alla som kan jobba, jobba. När fler kommer i arbete, då får vi ökade resurser för att anställa fler undersköterskor, fler poliser, fler lärare. Det är så vi bygger samhället starkt. Katarina Brännström lyfter i sin interpellation Moderaternas vision för välfärdsstaten. Hennes perspektiv utgår från ett felaktig bild av den svenska modellen. Välfärdsstaten handlar inte om att ge allmoser. Det är tvärtom. Välfärden möjliggör omställning, ökar vår tillväxt, ser till att den stora majoriteten som skapar vår enorma rikedom också ska kunna ta del av den. Och därför är välfärden också generell. Det är lika villkor för alla som skapar den. Katarina Brännström gör gällande att Moderaterna ämnar förändra välfärdens spelregler. Och då kan man ju fråga sig, är det då härkomst till exempel som ska avgöra rätten att ta del av välfärdsstaten? Alltså, fru talman, när jag blev varse den berörda texten på Svenska institutets hemsida så bad jag naturligtvis få träffa generaldirektören för Svenska institutet. Och hon informerade mig om att man sedan tidigare, innan vårt möte, hade påbörjat en genomgång av sina texter, gått igenom sin kommunikationsstrategi för att säkerställa att informationen ska vara korrekt. Självklart ska den vara av högsta kvalitet. Självklart ska den ge en balanserad bild av Sverige. Svenska institutet och dess webbsite sweden.se måste ge en korrekt och saklig bild av Sverige, en balanserad bild av Sverige. De ska visa på fördelarna med vår modell. De ska inspirera andra länder att ta efter vår modell, att organisera sina samhällen på samma sätt som vi gör med vår framgångsrika affärsmodell. Det är en självklar utgångspunkt för mig. Tack. Tack så mycket, Katarina Brännström, Moderaterna, varsågod. Tack, fru talman. Ja, här kom det ett långt inlägg om vad Moderaterna tycker om svensk välfärd. Det är inte det som den här interpellationen handlar om. Jag kan bara tala om att vi väldigt mycket månar om den svenska välfärden. Betald av skattebetalarna i Sverige. Vi är rädda om varenda förmån vi har. Därför har vi kanske andra tankar om hur brett detta ska spridas. Det är det den här interpellationen handlar om. Allt annat tycker jag är ett lågt inlägg. Det här är en bild som har spridits sedan flera år. Det har stått, den här texten har stått här flera år. PM Nilsson i Dagens Industri skrev om det här för ett eller två år sedan. Det här är ingenting nytt. Många flyktingar är väl informerade om de system vi har i Sverige. Det är redan en pullfaktor, som tidigare interpellant sa. När man vet hur mycket man har rätt att få i Sverige, och det är inte bra. Det finns också många märkligheter på den här hemsidan som jag tycker man bör titta på. Förutom språket som är, och översättningar är ju riktigt dåliga, så kan jag inte beskriva varför det står så här. Till skillnad från vissa andra länder så tolererar många svenskar till och med välkomna höga skatter. Vad är det för information att skicka ut i världen? För det är ju inte ens sant.
Och det fortsätter att ett växande antal accepterar ännu högre skatter för att betala för ett i stort sett, jag citerar nu, rättvis och väl fungerande samhälle med offentliga tjänster och ett universellt säkerhetsnät, står det ordagrant. Jag vet inte riktigt vad det betyder, men det kanske statsrådet kan förklara. Alltså, det här är ju inte alls relevant. Om Skatteverket står det väldigt mycket dumheter. Eller vad säger statsrådet om att det står så här? Du kan fokusera på midnattsmatningar och smutsiga blöjor när du fått barn. För myndigheterna hanterar allt kring personnummer, etc. Och för den som försöker lära sig svenska så är hemsidan en katastrof. Översättningar till svenska är helt otroliga. Barnaga blir företagsstraff på svenska. Jag tog faktiskt fram en bild. Först förbud att slå barn, står det där uppe. Sen står det företagsstraff är förbjudet. Man har alltså översatt fel. Corporal punishment. Det finns många sådana här fel på den här hemsidan. Och så står det på något ställe, nej, isbjörnar finns inte i Sverige. Alltså, den här är ju, det är ju nästan ett löjets skimmer när det gäller hur vi vill sälja, marknadsföra Sverige. Det finns så mycket att anmärka på och ifrågasätta. Det vi har tagit upp här idag, eller det jag tog upp i min interpellation, det är just detta kring vår svenska välfärd och bidragen. Jag tycker att det är riktigt, riktigt dåligt. Och jag vill verkligen säga det, att vi ska värna om vår välfärd. Vi ska vara rädda om det vi har. Och om vi får hit människor som tycker att det är toppen att komma hit med 6 barn och få 12 000 enbart i barnbidrag i månaden, så är det kanske inte den gruppen vi först och främst vill ska komma till Sverige. Vi vill ju talanger ska komma. Vi vill att experter ska komma. Men det är ju tyvärr så att när vi bara pratar om bidrag på det här sättet, så ger vi bilden av att det andra vi vill ska komma hit. Och det tycker jag är väldigt olyckligt. Och jag tror faktiskt att statsråden håller med mig om det. För det är väl inte så vi vill sälja in Sverige. Vi vill vara ett bra land med hög teknik, trygghet och säkerhet. Tyvärr är ju bilden just nu inte enbart positiva Sverige. Det är brottslighet och sprängdåd och skjutningar och annat som kablas ut över världen. Så det är viktigt att vi värnar och vårdar bilden av Sverige på ett positivt sätt och inte tramsa bort den eller prata om saker som inte är relevant på en sån viktig hemsida som faktiskt detta är. Tack. Tack. Ludvig Aspling, Sverigedemokraterna, varsågod. Tack, fru talman, och jag vill också rikta ett särskilt tack till Katarina Brännström som har uppenbarligen orkat ta sig igenom mer av smörjan som står på den här hemsidan än vad jag själv gjorde. Jag gav faktiskt upp efter lite tag för att det var för mycket. En annan sak som man kan fråga sig är hur viktig den här informationen faktiskt är. En ganska stor del av min bekantskapskrets består av personer som kommer från andra länder. En majoritet skulle jag definitivt säga av de som jag umgås med är utlänningar. Och jag gjorde en liten ovetenskaplig undersökning bland mina vänner om hur många som faktiskt har använt den här webbsidan för dess egentliga syfte. Det vill säga att ta reda på viktiga fakta om Sverige. 0 personer av de tillfrågade, vilket var kanske 7-8 stycken, hade överhuvudtaget hört talas om att den här sidan existerar. Så jag undrar hur pass stor inverkan den faktiskt har. Och tur är väl det, för det hade blivit ganska pinsamt om de faktiskt hade varit inne och tittat där. Jag noterar också att statsrådet helt och hållet bara ignorerar de frågor som jag ställer i interpellationen. Jag vet inte om det finns någon poäng med att ställa fler frågor, eftersom det är uppenbarligen så att vi kommer inte få några vettiga svar här ikväll. Men jag tänkte ändå kanske göra ett försök. I interpellationssvaret står det så här: information om Sverige är därtill relevant information för den som planerar att studera, jobba eller etablera företag i vårt land. Om informationen är relevant för de som ska studera, jobba eller etablera företag, varför då ett sånt enormt fokus på vilka bidrag som arbetslösa människor och illegala invandrare kan uppbära? Det undrar jag. För det är ju inte så att de personer som jobbar eller studerar eller startar företag kan få ta del av de här bidragen. Utan det är ju helt andra personer. Så varför just det fokuset om syftet är att få hit personer som studerar och jobbar? Det är en ganska enkel fråga. Det tycker jag att statsrådet i alla fall kan göra ett försök att svara på. Sen har jag också ytterligare en fråga.
som gäller den arabiskspråkiga versionen på den här hemsidan, som jag utgår ifrån är väldigt spännande. Nu är det så att jag har inte möjlighet att läsa arabiska själv, tyvärr. Det hade varit kul att kunna göra det, men jag kan inte det. Så jag förlitade mig på en bekant för att översätta åt mig. Och då står det så här. Jag citerar: andelen muslimer och deras inflytande över det svenska samhället fortsätter att öka. Slutcitat. Vad menar Svenska institutet med att andelen muslimer och deras inflytande över det svenska samhället fortsätter att öka? Vad betyder det här i praktiken? Det kan ju tolkas på lite olika sätt. Det skulle vara jätteintressant att få höra ett litet utvecklande svar där om vad det här faktiskt betyder. Tack. Tack så mycket, statsrådet Anna Hallberg. Varsågod. Tack, fru talman. Självklart är det ju av yttersta vikt att den information som finns tillgänglig i Sveriges officiella kanaler, att den är saklig, balanserad, motiverad och att den är av högsta kvalitet. Det är en självklarhet för mig som ansvarigt statsråd, och jag tror det är en självklarhet för oss alla som har ett intresse av de här frågorna. Och sen måste informationen också vara relevant för ändamålet och för de målgrupper man vill nå ut till. Och också att lämpliga formuleringar ska användas och att översättningarna ska vara helt korrekta. Det ska också vara väldigt tydligt att den svenska välfärden verkligen bygger lika mycket på rätt som på plikt. Och jag vill verkligen understryka det, att det är i det här sammanhanget av största vikt för mig som statsråd att säkerställa detta. Efter ungefär 1,5 månad från det jag tillträdde som ansvarig statsråd så uppmärksammades jag på de här berörda formuleringarna. Och då agerade jag ju omgående. Jag kallade generaldirektören till mig, för jag ville förhöra mig om hur man resonerade och vad man hade för planer och hur man hade resonerat. Och för mig var det ju väldigt viktigt att följa arbetet med just Sverigebilden. Jag fick också då en redogörelse för historien bakom detta. Jag är lite tveksam till att ta upp det, för man ska aldrig egentligen, känns det inte bra att skylla på tidigare regeringar. Men just eftersom det nu kommer fram från Ludvig Aspling här med den här arabiskspråkiga sajten, så vill jag ändå ta upp att den sidan lanserades under den tid som Katarina Brännströms parti gick i Sveriges regering. Dåvarande moderata handelsministern Eva Björling. Och reste faktiskt till Egypten för att personligen leverera den här arabiskspråkiga sajten. Och vidare publicerade stora delar av det nu av ledamöterna kritiserade textavsnittet under den tiden som Moderaterna ledde Sveriges regering. Och varför är det relevant för mig att lyfta det här idag? Jo, det gör jag faktiskt med anledning av att som ansvarig statsråd har jag fått ta emot ett antal skriftliga frågor och interpellationen från riksdagens högerparti i den här frågan. Det finns en historia bakom. Som nytillträdd statsråd är jag oerhört mån om att det ska finnas en hög kvalitet i den informationen som vi lägger ut om Sverige på våra officiella hemsidor. Men har man opposition mot den generella välfärden som politisk idé, vilket man kan ju ana också bakom de här kommentarerna, då tycker jag man ska stå för det. För mig är det ganska tydligt att udden också i samtliga ställda frågor, de kommer här från riksdagens högerkoalition, riktas också mot välfärdens existens. Är det det vi pratar om här idag? Tycker man inte att det är rimligt att staten ska stärka barnfamiljers ekonomi? Och ska man vara hemma med sina barn under så pass lång tid? Är det det vi pratar om? Ja, då är det en helt annan fråga än kvaliteten på Svenska institutets hemsida. Texten om asylsökande, sjukvård och så vidare, det har ju på generaldirektörens eget initiativ tagits bort från sweden.se. Flera av webbsidorna på olika språk finns. Det finns ju inga detaljer nu kopplade till bidragssystemet. Generaldirektören har meddelat mig att man nu ska se över hela innehållet på sweden.se. Jag tar det här på allra största allvar och framförallt också naturligt vad gäller kvaliteten framöver. Och att kommentera enskilda översättningar, detaljer och innehåll i myndighetens hemsida tänker jag inte göra idag. Och det är inte heller min uppgift att gå in och detaljstyra det. Men jag står helt bakom att kvaliteten måste vara av yttersta klass på de svenska officiella hemsidorna. Tack. Tack så mycket, Katarina Brännström, Moderaterna. Varsågod, slutanförande. Tack, fru talman.
Ja, jag tar fasta på det sista som statsrådet sa, att det ska vara av yttersta klass. Då finns det mycket att göra på den här hemsidan. För där är vi helt överens. Det är klart att vi ska prata om vår skola, vår fantastiska förskola vi har i Sverige. Vilka arbetsvillkor vi har, löneläge, en hög bostadskvalitet. Det finns ju väldigt mycket vi kan tala om i vårt fantastiska Sverige. Hur bra vi har det, demokrati och rättigheter, men också skyldigheter. Och jag tycker att vi alla har ett ansvar för det som har gjorts kring den här hemsidan. Jag vet att den kom till under alliansens tid. Men innehållet vet jag inte om det är så likadant ut då som det gör nu. Men situationen i Sverige är ju också annorlunda nu. Med det som har hänt med den senaste årens allt mer ökad kriminalitet, en ökad invandring och annat. Det gör ju att vi måste behandla fakta, ärenden, bilden på ett mycket, mycket seriöst sätt. Och just välfärdens existens, som statsrådet nämnde, det kan jag tala om. Det är just den vi moderater vill skydda. Det är jätteviktigt att den får leva kvar. Vår svenska välfärd, som vi alla betalar skatt för och som vi också vill ha. Och i sitt svar så skriver statsrådet mycket om det här med lika mycket rätt som plikt. Det tycker jag borde genomsyra mycket av det budskapet. Det är så vi jobbar här i Sverige. Det är inte så att man bara kan komma hit och få en massa fördelar rättigheter utan att bidra. Så att jag väljer det goda svaret och hoppas att vi får en jättebra hemsida som ger en positiv bild av det vi faktiskt vill förmedla. Så att vi får hit den goda kompetens som svenska företag och arbetsgivare så väl behöver för att vi ska kunna utvecklas och klara konkurrens med resten av världen. Tack. Tack så mycket, Ludvig Aspling, Sverigedemokraterna, slutanförande. Ja, tack fru talman. Jag tycker att det är lite tråkigt att statsrådet konsekvent vägrar att svara på en enda fråga som jag ställer i den här interpellationen. Jag hade 5 stycken väldigt konkreta frågor, borde gå att svara på, inte särskilt krångliga. Men det här statsrådet är tydligen inte alls intresserad av att lämna någon information till Sveriges riksdag. Och det är riktigt trist. Jag tänkte också göra ett sista försök här för att se. Statsrådet har ju ett anförande kvar. Per-Arne Wikström, chef för Sverigekommunikation på Svenska institutet, har uttalat om att informationen finns till för att skapa intresse för personer som vill flytta eller verka i Sverige. Alltså för att få fler personer att vilja komma, flytta till och verka i Sverige. Hur rimmar det här uttalandet med regeringens ambition om att fler människor ska söka asyl i andra länder? Tack. Tack så mycket, statsrådet Anna Hallberg. Slutanförande, varsågod. Tack fru talman. Det var tal om företagen här tidigare och jag har ju verkat hela mitt liv i näringslivet, närmast faktiskt de små och medelstora företagen. Och det mest påtagliga hindret idag i Sverige för tillväxt bland företagen, det är bristen på arbetskraft. Vi måste attrahera kompetens, inte bara inom Sverige, till hela Sverige, utan också från andra länder. Vi måste möjliggöra och vi måste marknadsföra Sverige som ett land som man vill leva och verka i. Då är det naturligtvis attraktiva företag, attraktiva arbetsgivare, men det är naturligtvis också hela vårt välfärdssystem som är en väldigt attraktiv modell för väldigt många spetskompetenstalanger. Och det är precis det här som är en av de viktigaste uppdragen för Svenska institutet. Det är att skapa en bild av Sverige som också attraherar den typen av personer till vårt land. Jag återkom till det förut, jag återkommer till det igen. Svenska institutets arbete med Sverigebilden ska vara saklig, den ska vara korrekt. Jag ska följa detta mycket noggrant. Som jag nämnt så har jag träffat generaldirektören för Svenska institutet. Jag har också blivit informerad om att arbetet nu pågår med att förändra informationen, att se över informationen. Och det är också viktigt att säkerställa att den bidrar till, inte bara till att attrahera kompetens från andra länder, spetskompetens, utan också utländska investeringar. Men också sprida bilden av vår välfärdsmodell runt om i världen. Och jag återkommer till att jag kommer noga följa det arbetet och kommer noga säkerställa att det också är en hög kvalitet på informationen. Tack.
Tack så mycket. Och därmed är debatten med anledning av interpellation 102 av Katarina Brännström, Moderaterna, angående Svenska institutets marknadsföring i Sverige, och interpellation 116 av Ludvig Aspling, Sverigedemokraterna, angående Svenska institutets webbplats sweden.se.